Det har lämnat mig. Nu ska jag klara av att vara ensam en fredagkväll. Det är den 13:e. Nej, det är 10:e. Vad ska man göra när man är hemma ensam? Typ Facebook. Eller ska man festa loss? Det borde ingen kompis. Kanske sa jag. Hon vet vad man ska göra när man är ensam hemma. Inte har något annat att göra när man inte har några fjärde i närheten. Klockan ett på natten. Ska jag riva huset? Jag tror jag ska gå ner. Det är typ någon som skjuter där ute. Jätteläskigt. Kolla, det är ännu mörkare än bara förut. Man ser ju ingenting längre. Kolsvart. Nu. Testa hemnumret. Hej! Hej, Lilla! Nej, kom över, duscha först. Jag är ensam. Okej, vi hörs. Hejdå! Hejdå! Vissa av er kanske tycker hon är väldigt skum. Det är hon faktiskt. Men hon är en sann vän. Som alltid ställer upp för när man är ensam. Hemma. Tycker ni om de är tjejer så kan jag en kille också. Kille i målbrottet. Det ringer. Hallå? Det är Sara. Va? Vadå, du ska blöta ner mitt hus för att du har duschat. Ska du blöta ner mitt hus för att du har duschat? Ska jag möta upp dig någonstans? Visst, okej. Okay. Nej, jag har inga problem med det. Hur ser de ut? Alltså med din autograf och allting. Från massa kompisar i skolan. Ja! Goodies! Jag har inte det hemma så ta med dig nästan allt. Ah? Mm-hmm. Fråga sin mamma. Okej, hejdå. Hallå? Jag ska gå och möta henne. Häng med! Wanna have some coke. Det läskigaste som skulle kunna hända nu
Att en läskig person kommer. Jag låter komma en katt precis mellan dörren. Vad läskigt, så kommer den ut. Är Gusten klar? Jag tror. Spännande. Jag vet, det är krig! Allvarligt.